Oskar, du ligger lite efter damerna. Hur kommer det sig? Det var jobbigt. Kör du först ner för då, Oskar? Okej. Okay. Hedvig och Hilla visar hur det går till. Alla ställer sig på led. Okej, kör allihopa, nu kommer kameran. Och kör, Hilla, jag är på dig. Oskar, kom igen. Tappa inte kameran nu, Steff, helvete. Titta hit, Oskar. Jävlar vad fort det går. Satan. Skåning, kolla, jag bara glider på Oskar. Johan kommer på innerfilen. Nortug tar en öl till! Nortug tar två öl till! Kolla som han tar dem! Han tar dem allihopa! Akta! Nortug kommer utan någon sats och vinner loppet utan några problem. Det är vad jag kallar vallade skidor, du! Där skistor är grymma på vall. Åh, jävlar! Nortug till han! Åh, jävlar! Jävla glid i de här nu! Det var ju fårskinn innan och nu är det ju raka motsatsen. Respekt. Nortug tog sats i spåret. Han glider på. Jag har ingen aning vad som händer. Det går jävligt fort.